Så ofta han kan efter att arbetsdagen som målare tagit slut brukar Miroslav Petrovic ta vägen om sonen Petars grav. Det här känns overkligt fortfarande. Varje gång när jag kommer hit på kyrkogården så det känns som han är med mig hela tiden. Fast jag inte kan se honom. Det har gått 1 år och 2 månader nu sedan Petar sköts ihjäl inne på krogen vid Vårväderstorget. Han var där för att äta pizza med en kompis och enligt polis och åklagare hade han inga kopplingar alls till något kriminellt gäng. Han hade kommit in på en utbildning i London till hösten och hade stora framtidsplaner. Inte för att han är min son, men världens bästa son. Det känns tungt så. Han var bättre person än jag. När övervakningskameran fångade de här bilderna hade Petar bara några minuter kvar att leva. I attacken dog ytterligare en man och 8 restauranggäster skadades. Och idag möttes de misstänkta 8 unga gärningsmännen i Göteborgs säkerhetssal. Enligt åklagaren tillhör de ett kriminellt gäng från Norra Biskopsgården och attacken var egentligen riktad mot en av ledarna i ett rivaliserande gäng. Men Petars pappa hoppas att han under rättegången kommer att få svar på varför de även sköt hans son och så många andra där inne på krogen. Det vill jag också fråga dem. Varför? För att han bara stod där. Jag vet, jag är så förbannad, så arg. Rättegången kommer att hålla på i 2 månader. Men Petars pappa tänker inte gå på så många av rättegångsdagarna. Han vill hellre sitta och prata med sonen vid hans grav. Ja, vi pratar allt möjligt. Jag skulle gärna vilja att han är här. Jag behöver honom. Men nu när det är mest jag behöver honom. Han finns inte.